Jag besöker staden Minamisoma som drabbades hårt av tsunamin. Takashi Kako försöker hitta tillbaka till tryggheten genom vardagliga rutiner, men minns paniken. その後すぐに原発の事故のニュースが入ってきて、ただニュースで知るしかないような状況、すぐ近くで起こってることでもね、私たちはやっぱりわからないことだらけでした。それがやっぱり爆発っていうものはすごいショックでしたのでね。 600 personer dog när Minamisoma översvämmades och invånarna fick evakueras när kärnkraftverket Fukushima Daiichi 25 km bort havererade. Ett trauma bland befolkningen som lett till depression och passivitet. Men här i ett klassrum ges undervisning i psykisk hälsa. Takashi är en av ett 20-tal medborgare som utbildas i olika övningar för att bättre hantera sin situation och sen ska sprida kunskaperna i ett samhälle med djupa sår. They are heavy, stressful, having heavy, stressful faces because of fatigue and anxiety. But day by day, getting better. De fortfarande höga halterna av strålning i delar av Fukushima-regionen tvingar många att bo i evakueringsbostäder. På andra håll utgör strålningen inte längre en stor risk eftersom ämnena brutits ner och att man genom sanering fått bort strålningsskadad mark. Rädslan för strålningen gör att många barnfamiljer inte vill återvända. Kvar är de äldre. Takashi hoppas att världen aldrig glömmer. För egen del blickar hon nu framåt. なんて言うんでしょう。事故があったからどうこうっていうよりも今ではもう3年経ったので普通に本当に日常の生活はできてます。美香さん美しいわよ。<笑>